40-28. Nu har vi en trigonometrisk funktion som ska integreras hela tiden. Det här resulterar ju en aria. Ni kommer ihåg som vi använder gärna den appen. Ni kan använda den appen som finns på hemsidan som är från GeoGebra. Där kan ni stoppa in allt det här och gränser och sånt här och kontrollera att det verkligen blir rätt. Gör gärna den övningen. Räkna det först, använd sen den där appen och så kolla det. Det är bra för då får ni en visuell bild av vad det egentligen är vi håller på att räkna ut här. Och integraler handlar om att det behöver inte nödvändigtvis vara en aria. Eller en aria kan det vara, men aria kan representera olika saker. Det kan till exempel vara arbete. Det kan vara hur en kraft varierar över en viss sträcka. Arian under den här varierade funktionen och x-axeln representeras ju av ett arbete. Det finns många andra exempel. Men i det här fallet, tolka det som en aria, använd appen och så se hur det fungerar och hänger ihop. Här har vi vår funktion f av x. Den är cosinus x. Jag brukar skriva stor f här uppe, då gör jag det denna gången också. När jag deriverar så ska jag få cosinus. Det innebär att jag ska ju ha någonting med sinus. När jag deriverar sinus så får jag cosinus x. Vi ska ha plus c också. Så att den kommer bara se ut på det här viset. Så nu kan jag skriva min insättningsformel. Då ska jag ha sinus x från 0 till pi. Då tar jag den övre gränsen, det är sinus pi, minus den undre gränsen som är sinus 0. Glömmer ni bort hur detta fungerar så ritar ni en cirkeln och så kollar ni. Aha, sinus pi, det är ju här. Då går det 0 i y-led. Här borta så är det ju ingenting i y-led, det är bara i x-led. Så det är 0. Och det där är också 0. Aha, då blir det 0. 0 minus 0. Så roligt var det. I B så står det integral från minus 1 till 0. Funktionen 1 minus e upp till minus x med avseende på x. Vi ser om vi kan hitta primitiva funktionen direkt. En etta, det blir bara x. Och den där är upphöjt till minus x. När jag deriverar den så kommer det fram ett minustecken. Det kan jag kompensera för genom att bara skriva så här. Jag ska ju aldrig ändra exponenten och det utseendet. Det kommer alltid se likadant ut. Vi kan bara kolla det här nu så att det stämmer. Det där blir ju en etta. När jag deriverar den så kommer det minustecknet fram. Det blir alltså minus e upphöjt till minus x. Så det verkar stämma. Sen tar jag den övre. Den heter ju minus 0, okej, vi skriver det så. Minus den undre som är minus 1 plus e upphöjt till minus minus. Det blir så. Förkortar det, eller sätter ihop det. 0 plus e upphöjt till 0, det är ju 1. Alltså e upphöjt till 0 är ju 1. Minus minus 1 plus e. 1 minus minus, det är plus 1 minus e. Så det här blir 2 minus e. Vi gör c också. Den får ni plats med. Får vi plats med den? Jo då, den får vi plats med. 28 var det. Så vi har en integral denna gången, så är det från pi halva till pi sinus 2x med avseende på x. Så nu ska vi få sinus 2x. Då måste vi ha någonting med cosinus 2x. Och när vi deriverar cosinus så får vi ju minus sinus. Så vi måste ha ett minustecken. Och sen kommer den här tvåan fram. Den ska vi kompensera för. Se till att ni har koll på de här grejerna. Från pi halva till pi. När jag deriverar detta så får jag den funktionen som ska integreras. Cosinus 2x blir sinus 2x gånger den där tvåan, förlåt, minus sinus 2x gånger den där tvåan. Så minustecknet från derivatan tar ut det minustecknet, så den tvåan tar ut den.
Nu är vi redo att ta över minus undre. Minus en halv cosinus 2 gånger pi. Minus den undre som är då minus en halv cosinus pi halva gånger 2 som är pi. Lika med. Cosinus 2 pi. Vi ritar en cirkel igen. Hela varvet är ju 2 pi. Cosinus för 2 pi är alltså 1. Då står där minus en halv gånger 1, men det skriver vi inte ut. Sen här så står det minus en halv. Cosinus för pi, det är halva varvet, det är minus 1. Då är det gånger minus 1 där. Då får vi minus en halv. Minus, här är många minustecken nu. Inne i parentesen så står det minus gånger minus, det är plus en halv. Men vi får minus en halv igen, alltså vi får minus 1. Så det är en AE som ligger under x-axeln i det här fallet, kan vi konstatera.